Ja men tjenare allihopa, det är dags för en ny video och vi fortsätter spinna vidare här på fundamental analys och nyckeltal. Och i förra avsnittet så kikade vi lite grann på PE-talet som stod för price genom earnings. Och det var då ett värderingsnyckeltal där man värderar bolaget efter hur många årsvinster bolaget är värderat till. Och vi ska spinna vidare lite på PE-talet och det är inget mindre tal än mitt. Nej, jag ska inte säga mitt favoritnyckeltal, men ett av de nyckeltal jag använder ganska mycket. Och det är då PEG-talet. Och vad fan är ett PEG-tal kan man då fråga sig. Det är så pass enkelt att det är ett PEG-tal som man sedan delar med tillväxten i bolaget. Vi klickar upp börsdata här och så ser vi vad de själva säger. PEG står för price genom earnings, genom growth. Nyckeltalet används när man ska bedöma aktiens värdering i förhållande till företagets vinsttillväxt och PE-talvärdering. Okej, okay. Så vi får PE-talet plus en till faktor här då, vinsttillväxten. En PE-tal på 10 som har en årlig vinsttillväxt på 10% har ett PE-tal 1. En värdering på 1 anses vara ett rättvist värde för tillväxt och allt som har över 1 högvärderat och under PE. Ja, det var lite klurig i sista meningen där. Men, som sagt, ett PEG-tal över 1 kan man ha som tumregel är övervärderat. Och under kan man då ses som undervärderat. Okej, okay, så varför är det här användbart? Jo, om vi tittar till exempel på bolag som Evolution Gaming som växer väldigt kraftigt. Och förväntas växa väldigt kraftigt framöver. Så ser vi då att PE-talen ofta sticker iväg och ser livsfarliga ut. Många blir avskräckta, jag har fått många frågor om det här. Hur kan du köpa Evolution Gaming när de har ett PE-tal över 40? Jag vill köpa dem när de ligger på 10. Ja, då kommer du aldrig att få köpa Evolution Gaming skulle jag kunna tro faktiskt. För PE-talet tar inte i beaktning någonting av den förväntade tillväxten eller hur snabbt bolaget växer. Och det gör ju då PEG-talet istället här. Så PEG-talet helt klart användbart. Speciellt på bolag som växer snabbt då. Om man tittar på Evolution Gaming då så är det ju ett väldigt tydligt exempel här. Där man kan kika på PEG-talet. Där bolaget ser undervärderat ut enligt PEG-talet då. Medan det ser väldigt övervärderat ut genom PE-talet. Så vad kan man dra för slutsats av det här då? Jo, det är ju då att PEG-talet användbart på bolag som växer snabbt. Och ofta så kan det vara bra. Speciellt om man hittar ett bolag som har ett högt PE-tal. Så kanske man vill titta, aha, hur fan ser tillväxten ut? Då kan man snabbt kolla av det med hjälp av PE-talet. Okej, okay, men om vi går in och kikar på en aktie som Volvo då. De går med vinst, det vet vi. Hur ser PE-talet ut där? Då ser vi istället att de har ett negativt PE-tal. Och om vi tittar här så ser vi ganska snabbt att ja, okej, okay, men de går med vinst. Så borde inte det här PEG-talet var positivt. Det är då istället att eftersom PEG-talet tar growth, tillväxten, in i sin beräkning så betyder det då att Volvo har en negativ vinsttillväxt helt enkelt. Och det kan vi också se ganska snabbt här om vi går in på analysera och ser vi att den sjunkit här va. Så ett bolag med ett negativt PEG-tal, det kan betyda två saker. Antingen så har de ingen vinst, alltså de går inte med vinst på bolaget. Eller så har man en negativ tillväxt i bolaget. Då får du ett negativt PEG-tal. Har du ett positivt PEG-tal så betyder det då att bolaget går med vinst och de växer. All right, så då har vi det klart. Vad kan man mer spana på PEG-talet om man går in på screenen? Så kan man ofta se då att det går lite hand i hand om man har ett väldigt högt PEG-tal. Så kan det vara bra att spana av. Istället för att kasta bort bolaget direkt då, så kan det vara bra att spana in på till exempel PEG-talet också för att jämföra. Om vi tar värdering ligger PEG-talet på så klickar vi där också. Vi väljer nyckeltal, vi uppdaterar och vi vill ha bolag med en positivt PEG-tal och vi vill ha ett positivt PEG-tal. Och så uppdaterar vi.
Så hittar vi då bolag häva. Jag vet inte vad de här gör, men vi tar dem som exempel. Vi ser ett relativt högt PE-tal. Men om man skulle ta in tillväxten i beräkning här också då, så ser vi då att de här ser ut att vara riktigt undervärderade. Och sen precis som vi talade om i förra videon, så räcker det inte att kolla på ett eller två nyckeltal om man ska värdera ett helt bolag. Men det är en bra start här med lite basics om de nyckeltal som jag själv använder. Så här ser vi då Segit, ett bolag som jag äger. Och vad ser vi då då? Högt PE-tal, eller ja, hyfsat högt PE-tal, men lågt PEG-tal. Så PEG-talet, väldigt bra faktiskt att använda i kombination med PE-talet, eftersom det ger en annan blick på det helt enkelt. Och vad kan vi säga mer? Vi kan summera det lite som att PEG-talet användbart på bolag som växer starkt. Växer bolaget inte, så är PEG-talet inte så användbart, eftersom du får ett negativt tal där. Då kan PEG-talet vara bättre att spana på. Och går bolaget varken med vinst eller växer, om man säger med vinsten då, de kan inte växa sin vinst om de inte går med vinst, så fungerar ingen av de här PE-tal eller PEG-tal. Men i nästa video ska vi titta på PS-tal och PB-talet, som funkar bra att använda på bolag som inte går med vinst. Men det var allt här för PEG-talet, och om ni har några frågor, så släng gärna in dem här i kommentarerna. Och om ni uppskattar videon, så ni vet, följ kanalen och skicka en tumme upp, så blir jag jätteglad. Det var alles, ha det bra hörni.